I en sjukhuskorridor kommer Hjördis med sin mamma. Båda är clowner. Mamma har en plåtväska med sig. Clownen Pajette står på en stege och dammar något i taket. Hjördis har ont i magen och idag ska hon opereras. Det betyder att en doktor ska titta in i hennes mage och se varför det gör ont. Hjördis och hennes mamma Margot fick gå upp jättetidigt för att hinna till sjukhuset. De åt ingen frukost heller, så de är ganska hungriga. Margot och Hjördis irrar hit och dit. Margot ställer ner plåtväskan och tittar på Pajette som pekar Margot och Hjördis åt rätt håll. Det är verkligen inte lätt att hitta på det stora sjukhuset. Tur att Pajette visar vägen. Pajette ser efter dem och nickar. Men så ser de förvånade ut. De kommer tillbaka. Aha, de hade glömt väskan. De går vidare åt rätt håll. Hjördis vinkar till Pajette. Hjördis och mamma får vänta i ett väntrum. Alla i väntrummet är clowner. De får vänta länge, länge. En flicka ser orolig ut. Pappa klappar henne på kinden. Hjördis tar upp en smörgås. Nej, nej. Hjördis är jättehungrig, men hon får inte äta. Eftersom det är viktigt att magen är tom när hon ska sövas och opereras. Annars kan hon må illa och kräkas. Margot lägger tillbaka smörgåsen i väskan. Nu är det äntligen dags för Hjördis att få träffa sovdoktor Pemfritz. Doktorn försöker se vad som står på datorskärmen. Men han har glömt sina glasögon. De har han på huvudet. Doktor Pemfritz läser om Hjördis mage i sin dator. Pemfritz läser på skärmen och nickar. Han frågar en massa saker och kollar så att Hjördis mår bra innan operationen. Doktorn ber Hjördis sträcka ut tungan och säga Margot visar Hjördis. Nu förstår Hjördis. Doktorn gör ett stopptecken. Pemfritz tar fram ett stetoskop och visar att Hjördis ska andas djupt. Doktorn lyssnar med stetoskopet. Doktorn drar fram två plåster. Hjördis får plåster med salva på handen och i armvecket. Salvan kommer att trolla bort känseln i huden. Då kommer sticket Hjördis ska få att kännas mindre. Nu är plåsten på plats. Pemfritz gör tummen upp och Hjördis är glad. Nu viker Hjördis och ett annat barn pappersplan i väntrummet. Kul att det finns andra att leka med på sjukhuset. Pappersplanet flyger iväg. Alla försöker förstå vart det tar vägen. Planet susar ut i korridoren. Syster Robban kommer gående i korridoren. Han blir förvånad när pappersplanet kommer flygande. Bernie? Hoppsan, nu händer det visst något. Robban bär på något. Han vill att Hjördis ska följa med. Syster Robban visar Hjördis var hon kan byta om till extra rena sjukhuskläder. Robban ger Hjördis kläderna han burit på. Ready?
Hjördis och Margot står i ett rum med många höga klädskåp som går att låsa. Margot lägger kläderna på en stol. Hon tar upp två skydd av plast. Hjördis sätter plastskyddet på huvudet. Margot gör likadant. Margot tar upp en stor, tunn rock. Hjördis sticker in armarna i rockens ärmar och tar på den bak och fram. Det blev ju tokigt. Margot hjälper Hjördis att snurra av rocken, men rockar snurra dit den på sig själv. Ja, vem är det som ska opereras egentligen? Så, nu sitter rocken på Hjördis. Äntligen är den på. Margot knäpper knapparna i rocken. Men då kommer syster Robban. Robban kommer och undrar om de är klara. Båda nickar, men Robban skakar på huvudet. De där plastskydden på huvudet ska vara på fötterna. Hjördis sätter sitt plastskydd på sin fot och Margot gör likadant. Robban pekar på Margots fot och visar att båda plastskydden ska vara på Hjördis fötter. Nu är allt rätt. Robban visar att de ska följa efter honom. Hjördis ligger i en säng. Margot sitter bredvid henne. Åh, vad skönt. En alldeles egen säng. En kille ligger i sängen intill. Killen leker med fjärrkontrollen till sin säng. Hans mamma sover på en stol bredvid. Sängen tippar uppåt. Men, vilka knasiga sängar det finns på sjukhuset. Killens mamma vaknar och tar fjärrkontrollen. Sängen blir som vanligt. Hjördis tittar på plåtväskan, men Margot skakar på huvudet. Nej, nej. Försök inte. Ingen mat innan operationen. Hjördis suckar. Klamsjuksköterskorna, Bandy och Robban kommer in i rummet. Bandy och Robban läser i sina papper. En massa olika saker ska fixas innan det är dags att opereras. Syster Robban och syster Bandy har koll på allt. Robban sätter sig vid Hjördis säng och pratar med Hjördis. Syster Robban frågar också en massa saker och berättar för Hjördis och mamma vad som kommer att hända. Robban tar fram ett armband. Hjördis får ett armband där det står vad hon heter och när hon fyller år. Nu kan alla på sjukhuset vara helt säkra på att de hjälper rätt person. Armbandet är på plats. Robban och Hjördis är glada. Sen kommer doktor Gajans som ska operera Hjördis. En doktor som opererar kallas också för en kirurg. Gajans frågar hur Hjördis mår. Hon pratar med Robban och med Hjördis. Sedan tar hon fram en pensel och målar färg. Sen ritar hon ett kryss på hennes mage. Nu vet alla var operationen ska göras. Hjördis gillar sitt kryss. Gajan ser nöjd och går. Robban ropar efter Bandy. Som kommer fram och håller upp en stor klocka ur brallorna. Oj! Nu har Hjördis haft på bedövningssalvan i en hel timme. Nu är det dags att ta bort den. Robban och Bandy går ut. Men Robban kommer snart tillbaka. Syster Robban kommer med en hel vagn full av prylar. Han ska göra i ordning Hjördis för operationen.
Robban sätter sig bredvid Hjördis och lägger upp hennes arm på en kudde. De tittar på plåstren på Hjördis arm. Robban är nöjd. Men Hjördis är rädd. Hon drar undan armen. Hjördis tycker inte om att ta bort plåster. Margot pratar med Hjördis. Hjördis lägger tillbaka armen på kudden. Robban blåser och nickar. Hjördis ser gladare ut. Nu blåser alla tre på plåstret på Hjördis hand. Och Robban tar bort plåstret. Smart trick att blåsa bort plåster. Då känns det mindre. Hjördis visar att hon vill ta bort plåstret i armvecket själv. Alla blåser och Hjördis tar bort plåstret. Robban torkar bort resterna av salvan som funnits i plåstren. Han tittar på blodkärlen i Hjördis armbäck. Robban tar fram ett armband. Det blir längre när han drar i det. Mycket längre. Robban flyger med armbandet och landar det på Hjördis överarm. Han drar åt armbandet. Hjördis får ett armband som gör att hennes blodkärl syns och känns bättre. Robban kollar om Hjördis har någon känsel i armbäcket eller på handen. Hjördis skakar på huvudet. Hon känner inget alls. Wow! Bedövningssalvan funkar ju kanonbra. Hjördis känner nästan ingenting där salvan har suttit. Robban är glad. Han torkar Hjördis hand så den blir extra ren. Nu är det dags för Hjördis att få ett litet stick och en plastslang i handen. På ett bord ligger olika plaströr som påminner om sprutor. Robban tar upp två små rör. Hjördis väljer det ena. För att få in plastslangen i blodkärlet måste Robban göra ett litet hål i huden med en nål. Men lugn, Hjördis. Du kommer väl ihåg att du fått bedövningssalva? Oj, är det redan färdig? Efter sticket tar Robban bort nålen och slänger den. Och ser du? Sprutorna med medicin har ingen nål och de passar precis i locket på plastslangen. Nu kan Hjördis få olika mediciner och vätska direkt in i blodet utan att få ett stick igen. Smart va? Hjördis har en liten slang med ett litet lock i handen med plåster omkring. Hjördis kan röra handen precis hur hon vill. Det är ju bara den mjuka plastslangen som sitter kvar i blodkärlet. Nålen har ju Robban slängt. Hjördis gör en high five med Margot. High five. Nu är det dags för Hjördis att åka i sin säng till operationsavdelningen. Robban och Margot följer med. De möter ett annat barn och Hjördis vinkar. Barnet vinkar tillbaka. De rullar förbi Payette som fortfarande städar. Payette viftar med sin trasa. Dörrarna öppnas automatiskt och de kommer in i ett nytt rum. Robban ställer deras väska på ett skåp. Robban tar på sin rock och ger kläder till Margot. När man ska opereras måste allt vara superrent. Därför måste både Robban och Margot ta på sig speciella kläder. Sedan går de in i ett nytt rum där Tuta väntar på dem. Sovsyster Tuta ska ha hand om Hjördis under operationen. Hon kollar Hjördis armband. Krysset på magen och när hon åt och drack senast. Sen är det dags för Hjördis att flytta över till en annan säng.
Hjördis får hjälp av Margot att tuta till den andra sängen. Men hon hamnar på mage. Tuta visar att hon ska vända sig. Nu ligger Hjördis som hon ska i sängen. Tuta lägger ett täcke över henne. Och så kör de iväg. Tuta kör sängen till operationsrummet. Undrar om hon har körkort för sängar. Det är nog tur att mamma Margot är med och styr. Robban står kvar med väskan. Margot har glömt den. Men Margot kommer tillbaka och hämtar väskan. Nu kör de in i operationsrummet. Gör det så nyfiken. Oh, wow, vad spännande. Vad mycket prylar det finns på operationsrummet. Undrar just vad allt ska användas till. Margot krockar med allt och alla. Mamma Margot verkar lite snurrig. Bäst att sätta henne på en stol bredvid sängen. Mamma får vara med hela tiden, ända tills Hjördis har somnat. Det känns skönt. Hej, hej. Här inne finns det visst flera Hjördis känner igen. Tuta, doktor Pönfritz och här kommer ju doktor Gajans. Doktor Gajans får hjälp att ta på sig ett operationsförkläde. Under operationen är det viktigt att allt är extra rent så att inga bakterier hamnar i Gördisor. Därför måste alla på operationsrummet ta på sig speciella kläder, mössor och munskydd. Innan operationen tvättar personalen också händerna noga med en särskild tvål och sen tar de på sig rena handskar. Men med handskarna är det svårare. Men hur går det för doktor Gajans med handskarna egentligen? Margot sitter bredvid Hjördis. Nu ska Hjördis snart få sova. Men innan Hjördis somnar vill Pönfritz och Tuta mäta lite olika saker för att ha koll på att hon mår bra och sover gott under tiden hon opereras. Hjördis får 3 klistermärken med sladdar på sitt bröst. Hjördis är glad. Margot ser nyfiken ut. Tuta fäster små klämmor i klistermärkena på Hjördis överkropp. De mäter hur hennes hjärta arbetar och slår. Men Pönfritz har en sak över. Var ska den vara? På näsan? Nej, nu vet han. Hjördis får en liten mätare med en röd lampa på fingret också. Den har koll på hur hon andas. Syster Tuta sätter ett armband högt upp på Hjördis arm. Den mäter hur Hjördis hjärta pumpar runt blodet i kroppen. Då och då klämmer armbandet till om hennes arm en kort stund. Och så mäts blodtrycket. Då så, nu är allt på plats. Alla mätare kopplas till en övervakningsskärm som har en massa knappar, lampor, siffror och visare som blippar och låter hela tiden. Siffrorna visar hur Hjördis mår när hon sover under operationen. Nu är det snart dags för Hjördis att sova. Alla är nöjda och glada. Tuta och Pönfritz tar på sig handskar. Pönfritz tar upp en spruta. Men Hjördis, kommer du inte ihåg? Sprutorna har ju ingen nål. Det kommer inte göra ont alls. Hjördis är lättad. Doktor Pönfritz ger Hjördis mediciner i plastslangen. Hjördis blir lite snurrig i huvudet, men det är inte farligt. Tuta säger att det känns bättre om man blundar lite. Tuta berättar för Hjördis att hon ska få andas i en tratt.
Hjördis vill inte ha masken framför ansiktet. Men när mamma Margot visar att det är skönt att andas i den, går det bra. Tuta håller tratten framför Hjördis mun och näsa och ber henne andas stora djupa andetag med extra frisk luft som kallas syre. Syre är bra för kroppen, speciellt när man ska sövas och opereras. Pumfritz ger Hjördis sovmedicin i plastslangen. Tuta räknar. Men oj, vad fort det går. Hjördis sover ju redan. Margot rätar till Hjördis flätor och pussar henne på kinden. Sedan får hon lämna operationsrummet. Hon är alltid lite orolig. Tuta vinkar och Hjördis sover sött. Pumfritz och Tuta är hos Hjördis under hela operationen och ser till att hon sover gott och inte har ont. Margot kommer in i väntrummet. Under tiden Hjördis opereras får mamma vänta tillsammans med andra mammor och pappor i ett rum utanför operationsrummet. Margot sätter sig mellan två andra. Hon har väskan i knät. Tuta har sagt till mamma Margot att äta och dricka under tiden hon väntar så att hon kan ta hand om Hjördis riktigt bra efter operationen. Margot öppnar väskan och tar fram smörgåsen. Hon gapar stort. Nej men hörru, Tuta menar nog inte att du ska äta upp Hjördis macka. Margot ångrar sig och lägger tillbaka smörgåsen. Hon stänger väskan med en stor suck. Bandy rullar ut Hjördis som sover i sin säng. Nu är operationen färdig och Hjördis ligger i sin säng igen. Syster Bandy kör henne till rummet där hon ska få vakna. Bandy kollar så att syretratten blåser frisk luft över Hjördis ansikte. Så kör han vidare. I korridoren svabbar Payette golvet med en mopp. Hon vänder på golvmoppen. Det blir som ett ansikte med långt hår. Hon låtsas att det är någon hon kan dansa med. Och så dansar hon. Payette och hennes golvmoppskavaljer snurrar runt. Payette fnissar och flirtar. Men när Robban kör förbi med Hjördis blir Payette som vanligt igen. Hon hälsar på Robban och ser efter honom när han försvinner i korridoren med Hjördis. Nu ligger Hjördis i en annan sal. Tillsammans med flera andra barn. Hjördis är fortfarande trött och sover. Det tar ju ett tag innan sovmedicinerna går ur kroppen. Mamma Margot sitter hos Hjördis. Men undra vem som är mest trött egentligen. Hjördis eller mamma? Syster Babushka går mellan sängarna. Syster Babushka har full koll på alla som ska vakna efter sina operationer. Hon rättar till en syretratt. Kollar saker på datorskärmarna och blir glad när allt är bra. Hon mäter en massa olika saker och ser till att alla mår bra och inte har ont. Babushka drar täcket över Hjördis. Hon läser av siffror och skriver på ett papper. Boel snarkar, men vaknar och börjar jämra sig.
Boel pekar på sin näsa där hon har ett bandage. Boels pappa är orolig och viftar. Men oj, oj, Boel Betula verkar ju ha ont i sin näsa. Babushka kommer direkt för att hjälpa henne. Boel Betula får visa Babushka hur ont hon har genom att peka på en linjal med olika ansikten. Syster Babushka ger Boel Betula medicin i plastslangen för att minska det onda. Medicinen funkar snabbt. Boel känner sig genast bättre. Boels pappa klappar henne på pannan. Babushka går runt med en stor korg. När Hjördis och de andra som har opererats vaknar kommer Babushka och bjuder på glass. Åh, vad mamsigt! Det tyckte visst mammorna och papporna också. Babushka tar sig en glass hon med. Gör det som Marcus står i korridoren och vinkar. Nu är det dags för Gördis och mamma att åka hem. Men först är det något de måste göra. Gördis och Margot sätter sig på ett par stolar. Margot öppnar långsamt väskan. Där finns smörgåsarna. Äntligen får Gördis och mamma äta de goda mackorna de väntat på så länge. Åh, vad det smakar gott!